Jag heter Helena Bergman. Jag är här med mina tre barn idag. Lovina, Alexander och Anton. Vi ska gå på Gröna Lund. Och det är Childhood-dagen idag. Vi har vunnit de här biljetterna via Postkodlotteriets tävling. Tävlingen hittade jag på Facebook. Jag anmälde mig direkt, så det gör jag just för att det är en familjegrej. Och då tycker jag att det är värt att vara med och tävla. Och enkelt att tävla här också. Nej, men jag tycker att det är jätteroligt att vara med i tävlingar och plötsligt händer det. Och just Gröna Lund, det är värt jättemycket. Barnen älskar att åka karuseller och då får vi en hel dag hela familjen. Mamma brukar vara med i jättemånga tävlingar. Och det är väldigt roligt, för det gör att vi kommer ut mer och gör roligare grejer. Äldsta sonen Alexander ser absolut mest fram emot att åka Ikaros. Kaffe alltså, det kommer ju aldrig hända. Barnen har inte lyckats utmana mig än. Det kommer nog, men jag kommer aldrig åka Ikaros. Jag är livrädd på höjder. Vi är livrädd bara att titta på den här. Alltså. Superkul idag. Karusellerna var roligast. Ja. Mamma vågade ju inte åka med upp i Ikaros. Jättefånigt av henne. Jag tycker absolut att hon kunde ha gjort det. Hon kommer inte undan. Hon kommer få göra det någon gång. Vi glömmer inte. Ja, men det har varit värt jättemycket. För just att man får den här dagen när man sparar in lite på ekonomin. Då, så man, med tre barn så är det sjukt kul att vi har fått gått idag. Ja, men vad säger ni? Ska vi köra igen? Ja. Då kör vi.